Så, någon död. Nu fick jag en jävla minigun. Cool. Jävlar, den var seglad om. Ja, jag ens. Oh. Var det bra? Ja då. Vad är det då? Ja, fan. Åh, nu är jag sån där machine gun som. Jag kommer hjälpa dig. Ja, det ska vara ganska bra. Hur är det då? Där. Oj, de bryter sig in. Säg till om det blir för jävligt. Jag är klar med en släng. Nej, jag tror att jag byter vapen. Åh fan, så har jag snipe. Bör de springa? Så, nu är det nytt jävla vapen. Oj, nu är jag en minigun zombie. Men vad fan, så plocka upp sniper igen. Nu fick jag ett nytt regimen. Oj! Jävlar, vad fan fick jag av det? Jag fick granatkastare. Jag dödade nästan mig själv. Går det bra att hålla sidan där? Ja, nu har jag en zombie här som har så där jävla mycket. Jävla skit. Jag har ett baseballträ. Ja, det ska jag. Och jag tar den här. Så ska jag. Jag kommer dö. Klarar han?
Åh, oh, här har jag vapen. Jag behöver ett nytt vapen så jag får mer skala. Åh, oh, två centrogans. Vad är det? Shit. Ja. Oh. Åh, oh, ett vapen, tack. Du har HP här nere. Fan, nu försvann den. Ja, ah, ah, jag försöker hålla här. Ah, här fick jag lite HP. Och den här sniper. Jag gillar inte sniper så jävla mycket. Oj, jag har en jävla zombie här. Du har HP där. Fixar du han där så ska jag bara... Jag kommer alldeles strax. Jag ska försöka om det inte kommer för mycket zombie så här. Ja, nu har jag ett bra vapen. Klarar du den? Ja. Sådär. Åh, oh, 100 gånger. Det var 1000 gånger. Ja, oh, men nu fick jag ju värsta. Jag behöver HP. Du har förstört barrikaden här. Vet du vad achievement vi får? Ja, jag märker det. Jag har fått typ achievement hela tiden. Jag har så jävla lite liv nu. Åh, oh, jävla vad det är. Så fan, han springer igen. Oj, jag har en butcher efter mig. Grymt jobbat. Fan, jag lurar in av minerna. Fan, minerna. Jävla maskinen. Vänta då, jag kommer. Jag har lite liv. Har jag. Nej, jag dog. Ja, lugn, lugn, lugn. Ja, ah, våran grej dog.